Titta. Ew. Ah, har vi fått upp alpin? Jag fastnade i trafiken när jag skulle hämta Laura och Harry. Gästerna, den har börjat komma! Ja! Halloween-grejen är i källaren. Kom, vi springer ner. Spring. Oj, vad är det här för läskigt odjur? Woo! Ikväll är det fest! Ja! Yes! Det kommer massa människor hit. Ja. Våra för att kompisar. Fira Halloween. Jajamän. Vi har börjat hänga upp pynt. Det här är första pyntet som åker upp. Snyggt, Alma. Tada! Perfa. Vi har ju hur mycket liksom Halloween-pynt som helst. Inte hur mycket som helst, men ganska mycket. Så vi ska springa runt och hänga upp lite blod och lite... Lägger ut lite spindlar och sådär. Och så måste vi ju fixa all maten och typ städa det sista och sådär. Nej, men städat är det faktiskt. Ja, det är ganska städat. Ja. Hyfsat städat. Nya kuddfodral. Jajamensan. De här har jag köpt. Gud vad svårt det var. Du får knorvla. Ta i lite. Ja. Harry är på ett annat kalas nu på dagen, en kompis som fyller år. Och Laura är hos sin gamla dagisfröken Erika. Alltså båda kommer ju hem till kvällen. Gästerna är bjudna hit 6:00, så att de kommer ju vara här då. Men nu blev det så att det är vi som fixar. Och det är inte helt negativt att Laura inte är här. För att dels är hon inte så hjälpsam. Men sen så är ju Halloween... liksom väldigt verkligt för henne. Hur menar du? Nej, men alltså, som i förra videon, när du sminkade dig till clown. Hon tror ju att det är en läskig mördarclown. Ja. Alltså, det är ju, så är det ju med småbarn. Det är deras fantasi. Man har väldigt livlig fantasi. Ja, ja. Alltså hon tycker att det är jättekul att klä ut sig och sådär. Men det är fortfarande så här, Halloween. Det är liksom, ja. Mm. Tada! Snyggt! Riktigt bra. Ja. Mm. Och kolla min tröja då, dagen till ära. Jag ska klippa mig till sen. Men just nu är jag ett momster. Ooh. Ja. Vadå, som att någon ligger död inne i frysen? Inne i kylen typ. Ja, men precis. Och sen så får jag chansen att täcka den här skadan också. Nej, men just det, för här uppe i kylen så då blir det som att någon har ett lik där så det bara rinner ut blod. Ja, det rinner ut blod här i kylen, tänkte jag. Och de här var ju likadana, så de får sitta ihop för annars såg det så konstigt ut. Här har vi en pumpa du i plast. Så att jag hoppas kan räcka. Ja, men det gör den. Alma, kan inte du hjälpa mig? Ja, absolut. Oj. Nej, inte över handen. Nej, jag vet. Ja, vi har en avhuggen hand här också. Men den kan väl ligga på bordet sen? Ja. Eller vänta, vi har en annan duk med så här blodsplatter till köket. Där får ju handen ligga såklart. Ja. Här är det snälla bordet, kan vi säga. Här är snälla bordet. Man kan slå den här sal. Nej, men du skämtar. Ja, det är så här små, alltså den ska vara så. Ja, det ska vara som en vepa. Nej, men vilket fail. Nej, men det är liksom en smal duk. Jag tänkte att den skulle liksom... Nej, men skulle... den här är jättebra. Tycker du? Ja, jag tycker det är fint om man sätter lite så här ljus på. Mitt fina ljus som jag gjorde. Ja, här är ditt fina ljus. Vad har du gjort där då? Berätta. Alltså, jag har ritat det med mina påskapennor. Så. Det blev så här, lite så här blodsplätt. Men är det bra då att ha massa ljus på en plastduk? Ja, men den är så där. Det är jätteknäpp, jag gjorde samma sak. Nej. Jo, men det ska vara så här. Så där ja. Och sen så kan de ligga och så här lysa lite gulligt. Det kommer synas mer när det är mörkt. Vad gör du för något? Men alltså, det står ju att den ska vara 137 cm bred. Ja, det där stämmer ju inte. Alltså, säkert att den inte är så här väldigt välvikt av typ en maskin.
Det kan det ju vara. Vi får undersöka det. Vilket dukmysterium. Ja, vi undersöker det off cam. Varför det? Kolla här. Varför ska vi undersöka det off cam? Ja, men för att du tycker det är tråkigt innehåll. Ja, nu har vi pratat med duk. Ja, vi har pratat så mycket om duken. Det finns så mycket annat roligt. Var ska den här sitta då? Det finns ju en där, så kanske lite så här lite bort. Du vill köket någonstans. I köket, okej. Okay. Kolla här. Jag löste det. On cam. Nu ska jag lägga ut duken som den ska vara. Alltså, jag gör spindeltvål. Så här. Här på bordet ligger fullt med såna små kryp. Plastkryp. Ja. Och sen så får man bara ploppa ner några. I tvålförpackningen. Ja, precis. Och röra om. Alltså, det har ju blivit liksom slakttema här i köket. Ja, visst. Bara. Vem ska slaktas? Nu ska vi äta. Det blir bra det här. Nej, men det blir jättekul. Så här är det butcher och här kör vi på väldigt mycket pumptema. Kan man säga så? Pumpatema. Pumpatema. Ja. Precis. Jag tror det blir bra. Ja. Vad är det som låter där ute? Det är mitt isbad. Jag har ju precis tömt det och fyllt på med fräschvatten. Och det är inte för att gästerna ska kunna bada i det. Förlåt, jag måste ta på mig tofflorna här. Utan det är för att vi ska använda det för att kyla och dricka. Vi har ju läsk till barnen och sen, ja, kanske till de vuxna också. Och sen så har vi... Oh, det är väldigt mycket vatten. Ska det vara så mycket? Nej, det är kanske inte, det blir lite mycket. Men jag får putta upp lite. Men, och sen så ska det vara öl och vin, vitt vin till de vuxna. Tänkte jag att vi kan använda det här som kyla med. Ja, väldigt smart. Slipp man springa och köpa massa is. Det där ser ju inte jättekul ut. Nej, jag vet. Min Halloween är ju inte alltid kul. Nej, men... Nej, men det här är en katastrof. Den här hörnan alltså. Ja, jag vet. Vi har fått den här soffan, som så mycket annat i vårt härliga portugisiska hem. Ja. Men ja, det ser ju ut därefter. Precis. Den funkar. Titta. Ew. Ta bort den andra tvålen då. Ja, precis. Perfekt. Snyggt. Klockan är över 5 och Axel åkte iväg för att hämta Harry och Laura. Jag ska fixa med käket. Alltså det har vi redan gjort. Här står det pajer och sån här korv med bröd. Portugis style. Men alltså jag fattar inte varför vi alltid hamnar i det här. Det börjar så lugnt och skönt och vi bara har tid på oss. Och så nu är det mindre än en timme tills gästerna kommer. Jag har inte bytt om, jag är helt svettig. Du står och gör chokladbollar. Bara, har vi fått upp allt pynt? Ja, det är våran melodi helt enkelt. Är du också svettig? Nej, du har duschat. Hon har gått och duschat. Men jag tänkte att jag ska sminka mig. Jag tänkte att jag ska återanvända min gamla pumpadräkt idag. Men ja, jag har inte tid att stå och babbla hur mycket som helst. Jag måste komma vidare. Här har vi en massa baguetter också. Och Axel har varit superduktig och gjort en
hemmagjord tapenad. Den ser faktiskt lite kuslig ut. Alltså, den är helt svart. Det ska de ju vara. Ja, jag vet, men det är liksom, den passar in på temat så att säga. Gud. Andas. Nu kör vi, Alma. Ja! Food, food. Ja, gästerna den har börjat komma. Ja. Russe. Åh. Ja. Ja, vi ligger efter. Halloween grejen är i källaren. Kom, vi springer ner. Spring. Okej. Oj, vad är det här för läskigt odjur i vår källare? Här, Harry. Här har vi ställt Halloween-lådorna. Jag fastnade i trafiken när jag skulle hämta Laura och Harry. Men du ser ju jättesnygg ut. Men jag har inte ens hunnit visa mig. Det har varit ganska intens här hemma, kan man säga. Alltså, att det roddar det sista själv. Ja, liksom. Jag förstår det. Så att det blev någon helt hysterisk pumpa-grej. Jag vet inte, ögonbrynen blev liksom typ skog. Ja, eller löv. Ja, jag tycker det passar ganska bra. Ja, och så grönt hår och så här. Mm. Men jag måste ta en blixtdusch och göra mig ordning. Ja. Men gästerna hann ju liksom börja komma innan Axel kom. Men ja, så är det. Så är det. Jeez. Vilket gäng. Laura, ska du byta om då? Alltså, den här har varit ute hela natten, den här lilla ljusslingan. Och det har liksom regnat, det är helt blött här. Men den funkar fortfarande. Da!
Men det blev bra effekt med LED-belysning på studsmattan igår. Ja, alltså speciellt när det blev mörkt. Men det var lite jobbigt när massa barn kom, för då började liksom några typ riva ner den. Så jag fick ta ner ena, men den här fick sitta kvar. Ja, bra idé, Alma. Snyggt. Bra jobbat. Tack. Hade du kul igår? Ja, det är jättekul faktiskt. Och här inne är det fortfarande Halloween pyntat eller partypyntat. Ja, precis. Hej. Vad gör ni? Ögon. Alltså, vi hann ju inte riktigt göra allting som vi hade tänkt igår, för vi blev ju sena när jag hämtade Harry och gästerna redan var här när vi kom. Och jag hämtade ju Laura också. Men Harry hade en idé på att göra Halloween-ögon. Kolla här. Ew. Så vi tänkte att vi skulle testa att göra det nu. Får jag testa? Det här är alltså, ja, testa. Ta ett öga. Ett lychee-öga. Precis, det är lychee, eller lychee, eller vad man säger. Kinesisk frukt. Är det va? Jag tror det. Tror det. Ja. Är det gott? Och sen så är det vindruva, och sen är det russin, och sen är det lite hallonsylt som blod. Det är väldigt exotisk smak. Får jag testa? Mm. Ja, tanken var ju att det där skulle vara någon slags dessert. Mm. Istället blev det bara Almas chokladbollar. Just det. Laura ligger och sover middag. Det blev ju ganska sent igår alltså. Väldigt sent. De sista gästerna gick klockan 1. Ja, men det blev ju en rolig fest. Eller vad tycker ni? Ja, ja, verkligen. Superrolig. Ja, men och en sak kan vi konstatera, att det är väldigt svårt att socialisera med sina gäster, ta hand om dem och serva dem och samtidigt filma en vlogg. Nej, men jättesvårt. Även svårt att filma förberedelserna, eftersom klockan bara tick, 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 tick. Alltid längre tid än vad man tror. Ja. Att fixa. Ja. Men en bra grej var ju att vi hade förgjort maten, pajerna var klara. Mm, ja, precis. Och en dålig grej som vi gjorde, det var ju att vi kom sent, eller jag kom sent med Harry. Ja, men alltså, vi sprang ju som yra höns i trappan med utklädningskläder och gästerna stod och minglade och det var lite pinsamt. Nej, men alltså, det är ju goda vänner och det är ju tur det. Det var ju inte en Nobelmiddag. Nej, det är sant. Som tur var. Kolla här. Kolla, nu ska jag bara. Nej, det är inte. Jag inte. Den där ramlar av så lätt, Laura. Laura vill ju inte sluta vara häxa. Alltså, hon vaknade nu och ville ha på sig Halloween-kläder. Du kan få vara häxa varje dag. Ge mig den. Ja, här, någon har satt på det här klistermärket. Ja. Men den här är lite kul. Ska du stoppa in fingret? Nej. Okej, är du beredd? Nej. Inte? Jag kan göra. Ska pappa stoppa in? Ett, två. Aj! Vi har ett kul tips till er där hemma om ni ska ha en Halloweenfest. För att när det blev mörkt igår, alltså kolsvart, då gjorde vi en tipsrunda. Och det kanske inte låter så kul och spännande, men Det var jättekul. Det var jättekul. Ni vågar inte säga annat. Nej, men det var det faktiskt. Nej, men så här, det kan kännas lite mastigt att ordna en spökrunda. Men vi hade då gjort 8 frågor, så Halloween-frågor, 1, X, 2 alternativ. Och så satte vi upp den. Och sen så frågade vi föräldrar som var här om de kunde hjälpa till att stå längs rundan och skrämma barnen när de gjorde tipsrundan. Det var super jätteroligt. Blev ni rädda? Alltså ja, det var väldigt många så här jump scares. Ja, men blir mer så att de typ gömde sig och sen så bara typ hoppar de fram. Ja. Det ja. Var väldigt läskigt. Så här, man skrek till. Och man behöver inte vara orolig över att det tar tid att göra en tipsrunda. Jag bad ChatGPT, alltså AI, att skriva frågorna. Jag var så här, det kommer vara barn mellan de här åldrarna och vi vill ha Halloween-tema. Och den gjorde hela tipsrundan. Så det var jättebra. Yeah. Mm.
Det är flera som har ställt dagens fråga och undrat om vi kommer gå bus eller godis. Nej, nej. Ja. Det kommer vi inte. Ja. Laura vill det, men det går inte. Nej. Nej. För att vi kommer sitta på en jättelång flight den 31. Mm. Till Afrika. Mm. Ja. Helt sjukt. Och ni kommer få hänga med i nästa video. Ja. Ja. Tack för att du har tittat på den här videon. Lämna gärna en tumme upp eller ner. Prenumerera. Kommentera, ställ frågor och ha det jättebra tills vi ses nästa gång. Vi ses. Hej!